Ja, välkomna tillbaka till Placerad TV. Idag har jag fått besök av en lång härlig skåning, P.O. Nilsson från P.O. Nilsson Fonder. Välkommen. Tackar, tackar. Jättekul att vara här. Ja, jättekul. Välkommen tillbaka. Du har varit med och poddat förut. Men du har inte suttit här, tror jag. Nej, det är inte sammanhanget. Du, jag säger som jag säger till de flesta gästerna nu för tiden. Jag har bett gästerna att summera 2019 och dela med sig sina tankar inför 2020. Jag tänkte att du och jag har ett liknande upplägg. Mm. Funkar det? Det låter bra. Om vi börjar med 2019 då, det är ju snart slut. Jag tänkte vi börjar med ett par grafer. Mm. Det här är OMXSP. Jag vet att du tittar lite grann på ett annat index. Lite bredare index har vi då. Men här är upp 24% ungefär. Det är ju hyggligt. Det är jättebra börsar. Har styrkan förvånat dig? Inte minst kanske sista tiden här. Kanske inte styrkan i sig har väl förvånat mig så mycket. Utan det är väl lite mer som alltid då. Man blir alltid lite överraskad av vissa sektorer eller vissa bolag. Snarare än kanske... Jag tyckte börsförutsättningarna var goda redan i början av året. Ja. Med det ränteläge vi hade och en konjunkturbild som ändå såg skaplig ut. Så att, men sen är det alltid svårt att veta om saker och ting går upp 10% eller 30%. Precis. Sen tycker jag det är lite missvis. Man tittar på det här året som har varit fantastiskt börsmässigt. Men jag tog faktiskt en femårsgraf också. Det är mycket som har kommit i år. Verkligen. För det har ju varit lite upp och ner. Men det var en ganska lång period där det inte hänt så jättemycket på Stockholmsbörsen. Mm. Så att det är ju ett exceptionellt starkt år. Det. Och då hade vi ändå lite konjunkturoro där i början av hösten och... Vi ska komma in lite grann på värderingar och sånt också. Men överlag så tycker du att men bra början på året, bra förutsättningar. Är det TINA som är liksom främst orsaken? Jag tror att det är en jättestor anledning till det hela. Och att man nu då på allvar tycker jag från Svenska Riksbanken och centralbankerna i övriga världen ändå gått ut ganska tydligt och sagt att det här kommer att vara kvar under lång tid, lågräntemiljön. Sen kan man ju då tro det eller ej. Och det mest oroande är väl att alla nästan har den uppfattningen nu att det här kommer vi få leva med länge. Men det har ju då drivit, som du säger, då, tillgångs... Gör det också att den här höjningen som förväntas nu av Riksbanken inom kort, den kommer inte människor bry sig om i och med att de har sagt att efter den här höjningen så blir det i princip ingen mer. Nej, alltså jag tycker i praktiken är det ju ingen skillnad om man har svagt negativt eller noll. Det är fortfarande en väldigt låg räntenivå vi har. Vi har väl haft en onödigt låg några år, tre år. Jo, så kan man säga. Ja. Om vi tittar in i 2020 då, vad är huvudscenariot för er när ni sitter och grubblar på kontoret? Det är egentligen lite samma sak som för 2019. Man försöker ändå bedöma vad som ligger i marknadens förväntningar och utifrån det vad vi själva, och jämför det med vad vi själva tror och ser framför oss. Och det konjunkturbilden är ju såklart central. Om vi nu på något sätt så får vi förhålla oss väl till att vi har en låg räntemiljö. Och det är ingenting just nu tyder på att vi kommer att se någon dramatisk förändring i närtid. Så att vi har väl också det som en grundplåt i vårt resonemang. Utan det blir ju då lite, vad tror vi om konjunkturbilden? Mm. Och om man tittar då på hur vi har haft det här året så måste jag säga det att vi har ju haft en ganska negativ konjunkturvy under ett års tid där vi tyckte att saker och ting tydligt toppade i USA sektor för sektor. Mm. Sen har kommit region för region. Och det har ju inte blivit annorlunda under hela den här perioden heller. Men det som ändå faktiskt ändå har skett, vilket vi är lite överraskade över, det är att om man tittar på verkstadsplanen så har de faktiskt stått emot ganska bra. Man skulle nog kunna tro att vi skulle sett större inbromsningar. Vissa delar som vissa delar, till exempel Sandvik, har ju märkt en rätt kraftig inbromsning och vi ser ju varsel till viss del och vi ser att de stannar ju nu en del produktion under den här julhelgen, vilket är passande. Så att vi har en svagare konjunktur, men den är inte så dålig så att det har blivit en markant. Jag får nästan känslan när man läser Q3-rapporterna från verkstad, som vi ska prata mer om verkstad sen. Mm. Det var inte några kanonrapporter, men det var inte så illa som befarat med tanke på hur konjunktur oron såg ut när vi gick in i Q3. Exakt. Men jag får också, när man läser vd-orden för många bolag, jag har sagt det förut, att det känns lite grann som att bolagen nästan är framtvingade att säga att nej, men vi är medvetna om att det är nervöst på marknaden och det är oro. Men det är inte så att de har ändrat sina prognoser eller... Det är lite hängslen och livrem känslan. Det hankar sig fram. Ja. Men trots då att man hör ju då från de här bemanningsföretagen att de har det tuffare. Och, vi får ju alla konjunktursignaler egentligen. Vad har ni gjort för förändringar? Har ni gjort några förändringar inför 2020? Eller liksom ligger ni kvar ungefär där ni... Vi har väl haft en vy då på
det är alltid bra tycker jag ibland att backa. Så vi hade ju då en ganska positiv börsvid, men vi var lite osäkra på en hel del cykliska bolag förra året. Och man kan väl säga att det största misstaget vi gjorde under 2019, nu är inte året slut, men det är ju det att vi har haft en obefintlig och till och med under långt noll i Atlas. Ja. Som har ju då, till skillnad från vad vi då bedömde, har haft en fantastisk resa även under det här året. Otroligt. Och står för stor börsvikt. Så att har man lite eller noll i Atlas så har man ju tappat. Då är man lite rökt på kort på det, ja. Så att det är egentligen, skulle jag säga, vår största fadäs. Men vi har ju då istället tyckt att det varit väldigt intressant att äga en hel del fastigheter. Och då har vi haft i alla våra fonder rätt stor exponering mot det. Och där tycker vi att marknaden då har varit för negativ. Man har varit för orolig för många gånger över att vi ser en ränta som skulle gå upp. Och då är det inte intressant. Värderingen har kommit upp. Då skulle inte fastigheten vara intressant längre. Och sen så pratade man om hyror som inte skulle gå upp högre. Så att där har vi då kanske haft en lite annorlunda syn. Och just som jag tänkte också nämna där när det är fastighet, det är att för oss är det här en compounder som är så populärt nu inom verkstad, till exempel AdTech och Industry. Och det här är ju, jag tycker fastighetssektorn är underskattad som sektor när det gäller det här. De har ofta, många, inte riktigt de flesta, men en väldigt stor del av dem har en tydlig strategi om de ska växa. Ja. De köper nya bolag eller nya fastigheter, investerar kassaflödena i nya och belånar detta. Och så man får en automatisk tillväxt som jag tror många missar lite. Fastighetssektorn har blivit ett ränteproxy i princip. Det är det alla pratar om. Ja. Men du menar att det finns... Det finns en tydlig så att säga, värdeskapande del bakom fastighetsbolagen som man kanske då bara struntar i lite grann. Ja. Man säger det att man tittar som du säger, det är ränta upp och ränta ner. Ja. Och där stannar analysen ibland. Du, jag tänkte att vi ska titta på ett par grafer så får du reagera hur du vill på dem. Jag tänkte börja med den här som jag tror var Claes Modén på Handelsbanken som la ut den på Twitter. Mm. Det är nu i USA. Det här är ISM och så är det börsen. Just det. Och det här gapet oroar ju en del. Många, jag får känslan av att marknaden prissätter att det är ISM som ska upp snarare än börsen ska ner. Ja. Håller du med? Ja, man kan ju se det då om man är positiv. Så kan man egentligen säga att alla de här siffrorna i nästan alla länder, utom just i Sverige, så har man den här lilla kroken. Ja. Fiskkrok. Och det kan man ju då tolka som att andra derivaten inte är längre negativ utan den har svängt till någonting som är positivt. Så får vi se hur många sådana här observationer vi får uppställ. Ja. Men jag skulle nog också säga det att vi ser inte någon stora risk på nedsidan från den här nivån. Jag tror snarare att vi håller oss här eller något svagt uppåt. Okay. Och sen den andra saken handlar ju om, tror jag, värderingen. Det är ju lite av det här som vi pratar om, låga ränteläget som på något sätt har känts som mer permanent nu än tidigare. Ja, jo, man ska absolut aldrig säga så. Och det leder oss in på nästa graf. Det är den här. Det här är... Vita är P-talet för, jag tror det är S&P 500 måste det vara. Och så har du då EPS-utvecklingen under 2019-2018. Eller under året. Och det här har vi ett annat klassiskt krokodilgap. Jag tror det ser liknande ut i Sverige. Ja, det är eller hur? Absolut. Det gör ju det nog på nästan alla marknader. Och här igen då är min fråga. Det känns som att marknaden räknar med att, jag tror man räknar med 10% i vinsttillväxt i USA nästa år. Och sånt där, om jag minns rätt. För det börjar bli ganska ansträngt om inte den här följer med upp. Så är det. Men sen kan man också diskutera vad är rätt värdering. Ja. Kommer vi leva med en räntemiljö som är så här några år till. Så vad är rätt avkastningskrav? Ja. Fortfarande då framstår ju alternativet obligationer som ganska dåligt. Om man nu ska skapa någon form av värde. Och även om vi har då en som du ser här fallande EPS-utveckling. Så är det ju som på intjäningen. Sen finns det ju många bolag som jag tycker nu mer och mer ta in nya pengar eller använda kassa, köpa bolag, andra bolag för att få nya produkter eller nya regioner och addera till. Och det är ju EPS-värdehöjande i alla fall. Sen är ju det kan ju motverka lite att EPS-utvecklingen kanske inte är så positiv framöver genom att man... Sen är frågan vad det här P-talet är om man tar bort techbolagen. Exakt, alltså då får du ju en annan utveckling. Och samma går ju att säga om Sverige om man... Men det är inte lika tokigt i Sverige. Nej. Som den här bilden är i USA. Ja, den är faktiskt ganska fascinerande. Vi tittar på lite sektorer, vi har varit inne på dem också. Här är en klassisk spread som det har pratats om i Sverige under hela året. Verkstad och så är det banker. Här har vi ett nytt krokodilgap. Jag kanske inte är så förvånad över att banker har gått svagt under året med tanke på inte bara regulatoriska frågor utan även ett ränteproxy. Konkurrens från nischbanker och så vidare.
Men där gapet är ju. Mm, det är häpnadsväckande. Det här är ju på något sätt OMXS30 lite grann. Då är det 60% av stora index. Det blir ju, hur tänker du kring en sån här spread? Ja, man får nu ta ett ben i taget här. Ja. Och, men när det gäller bankerna då, så förklaringen är ju som vi alla vet, det är penningtvätt, osäkerhet. Ja. Vi har sett antagligen böter på väg. Vi vet inte storleken, därför är det svårt att ha någon riktig uppfattning om hur mycket kapital som försvinner. Och vi vet inte riktigt hur de här problemen har stört huvudaffären. Det jag tror det är en oro. Samtidigt som man då har tvingats, på rätt eller fel just nu, då accelerera upp investeringarna i på olika sätt inom administration på bankerna. Det är massvis med personer som jobbar med compliance och penningtvätt. Och det här kostar ju initialt i både system och personer. Mm. Så att jag tror att många har gett upp tron på banker helt enkelt. Som lite grann som gjorde med H&M. Ja. En helt annan sektor. Ja, men, och ibland så går, snart så kommer man så långt så att bolagen tjänar ju ändå pengar. Man bygger värde. Till och med en bank som Handelsbanken som normalt sett värderas långt över e-kapital är ju nu på. Så att vi börjar ju se helt plötsligt en sektor som kanske på något sätt kan skapa värde. Men tror du att det krävs en något form av avslut vad gäller penningtvätt på någon, för någon av bankerna? Ja, men nu var det en diskussion igår tror jag om att Deutsche Bank kanske skulle ytterligare få någon böter i början av nästa år. Och danska förmodligen också under 2020. Så att har vi väl sett några siffror att landa så tror jag också att hela sektorn kanske når sin fundamentala botten. Vi ligger inte själva överviktade än, så det kanske jag också ska då tillägga. Utan, men jag håller verkligen med om att ibland så glömmer man bort en sektor och vilka värden som finns där. Och hoten från uppstickarna är nog inte riktigt så allvarliga heller som man kan då befara, i alla fall inte på kort tid. Nej, intressant. Och sen verkstad, då får vi se hur konjunkturen, jag har på verkstadsgrad för tillfället, kanske är svårt att se. Det här är snort från Erik Hansén på IG Markets. Jag hoppas att han inte blir arg för det. Här är ju då värderingen på verkstad. Här borde man egentligen lägga in Atlas också. För den är väl, har väl aldrig varit värderad så högt som den är nu, tror jag. Nej, den är ju det egentligen de flesta verkstadsbolag, ska jag väl säga. Det är en enorm premie mot historisk värdering. Ja. Och jag är ändå lite förvånad över, för att det är inte så att rapporterna var fantastiska. Men stabila. Stabila, men det var fortfarande organiskt, negativ organisk tillväxt i många av de stora bolagen. Atlas, det är ganska mycket valuta som man hjälpt till. Mm. Så att jag är ändå lite förvånad att man liksom helt nästan okritiskt slänger sig in i den stora bolagen. Jag kan inte mer än hålla med. Okay. Vi har ju tyvärr haft fel där till viss del. Så att... Och här har du då PMI då, så är det ytterligare ett krokodilgap. Vi tittar på några fler. Här är fastigheter då. Ja. Vi hade ju den här lilla, det gick neråt, då gick banken upp. Det var i samband med rapporterna. Då, de tre första fastighetsbolagen som kommer rapporter där visade det faktiskt för negativ nettouthyrning. Men det tycker vi då, det var så att det var ju de tre fastighetsbolagen som vi hade förväntat oss det. Och så fick hela sektorn någon form av stämpel på att allt har nu bromsat. Vilket inte visade sig sen vara faktiskt fallet. Så att då följer de flesta 10%. Men med tanke på ditt resonemang då kring att det här är compounders, så finns det ju mer att göra i den här räntemiljön. Jag tänker ju givetvis på SBB Hemfosa, som är så fascinerande på så många plan. Dels har ju människor, eller väldigt många, har ju på något sätt räknat ut Ilja länge. Tittar du på ägarbilden för SBB, det är inte många institutioner. Nej, verkligen. Men han visar gång på gång att han levererar. Vad är dina tankar kring SBB och framförallt och kanske affärer med Hemfosa? Jag tycker att det är ett genidrag det han gör till att börja med. För att han är egentligen den som på allvar riktigt utnyttjat att han har en aktie som är för högt värderad. Ja. Ur alla fundamentala aspekter. Det kan man nog vara ganska överens om att den är högt värderad. Men han utnyttjar den genom att använda aktien som betalningsmedel och förvärva andra bolag som inte är lika högt värderade. Så han bygger ju en bättre och bättre substans i helheten genom att göra detta. Så det är otroligt smart. Så att det är klart att gör en tillräckligt många förvärv med för högt värderad valuta så blir det ju bättre och bättre. Ja. Men faktum kvarstår ju är att han, det är en högt värderad bolag jämfört med många andra fastighetsbolag. Samtidigt så är jag imponerad över att den här snabba tillväxten som han har ju skapat och gett honom möjlighet också att vara med på väldigt mycket affärer och kunna utnyttja obligationsmarknaden och banker vill låna ut. Så att han har ju skapat sig en helt annan position i fastighetsvärlden än vad man trodde för bara år sedan. Det är fascinerande, för under flera år har ju analytiker och någon förvaltare också liksom uppmärksammat mig på att ni måste kolla det där. Det kan inte stämma med SBB. De växer för fort. Det där är
det där är ett korthus liksom. Mm. Men han, det händer ju liksom. Han levererar, fortsätter leverera. Är det dags liksom för institutionen att gå in i en sån här aktie? För de har ju, som sagt, blir det tillräckligt stort index så kan det ju bli en sån effekt rent tekniskt att man tvingas nästan in i det. Men jag tycker fortfarande att man, oavsett om man är en institution eller privat, man måste ju titta på värderingen och tro på att det, men det är klart att många bolag som K-fastigheter som nu introduceras på börsen är också felvärderat kan man tycka kortsiktigt. Ja. Men har man en vy som är 3-4 år så hinner ju bolagen oftast växa in i det. Om man nu verkligen tror att det är hög sannolikhet att man gör det. Alternativet är att du hittar andra bolag som... Tecknar du K-fastigheter? Vi tecknar K-fastigheter. Ja. Men man ska alltid ta upp på Selin, eller? Det vet jag inte. Jag tycker det är också farligt. Ja, jag vet. Det blir man måste göra sin egen läxa och tro någonting. Mer fokus på honom än idén. Men, ja, men affären för K-fast, den gillar ni då uppenbarligen? Det är absolut ett bra affärskoncept. Mm. Men sen värderingen är hög och efter noteringen så var den ju inte läge. Direkt. Nej, okej. Nej, det var den verkligen inte. Så. Intressant. Vi har den här också. Smått eller stort? Den här är ju svår eftersom det är då som sagt bank och verkstad som står för mycket av det här. Ja, bank är ju en mindre sektor idag än man tror. Ja, det är det. Den har ju krympt med tanke på att Nordea ramlat ut ur index. Det är sant. Och att de faktiskt gått uruselt. Mm. Så jag vet inte om index, det väger nog inte mycket mer än 12-13% idag. Nej. Bank. Så visst, det påverkar. Det gör det. Och som du säger då, där har du ju betydligt bättre tillväxtbolag i många av de små. Ja, det är sant. Men ni tänker inte så att nu ska vi öka i småbolag generellt? Nej, vi har aldrig egentligen brytt oss om vilket market cap det är. Utan vi försöker ju sätta varje bolag utifrån förutsättningarna att slå estimaten eller att växa eller hitta något annat som vi då går igång på. En annan väldigt populär sektor i år när man pratar med förvaltare, det är skogen. Mm. Och det har varit en del affärer, det har varit en del uppvärderingar av skogen och så vidare. Hur ser förutsättningarna ut för skogen 2020? Jag tror att de är minst lika bra. Ja. Vid årsskiftet, förra årsskiftet så var det ju en väldigt låg värdering på inte minst SCA. För att då började man bli orolig för att massapriset hade toppat och var på väg ner. Vilket ju också besannades. Ja. Så då var det en väldigt låg värdering. Man kunde ju köpa SCA till en extremt låg värdering om man bara tittar på skogsvärderingen. Sen kom ju den här diskussionen om att Billerud skulle sälja sin del i Bergskog. Mm. Fick ut ett pris som är liksom högst rimligt och då började vi få omvärderingen som du vet om. Och sen började stora prata om sina värden och SCA om sina värden. Så då började man ju på Holmen också precis och återköp. Ja. Och då började man på allvar kanske förstå att det här är inte bara fastigheter eller skogsmark då, som aldrig någonsin kan omsättas eller värderas. För det var ju den tidigare synen, skulle jag säga, att det må vara att det finns ett värde, men det spelar ingen roll för det kommer aldrig säljas. Nej. Men jag tror att de här transaktionerna har förändrat lite synen på det. Plus att man har nog fått upp ögonen för att det är en väldigt, väldigt bra realtillgång att ha i den här lågräntemiljön. Ja. Och jag tycker det är jätteintressant. Jag brukar ta SCA som ett superbra exempel. Tycker jag att de spar så många miljoner kubik varje år som de inte då tar ner. Och bara lägger på lager för framtiden som motsvarar för 1,5% av börsvärdet. För framtida då tillväxt och avveckling eller avverkning. Så att det här är ju ett bolag som både genererar kassaflöde så att man kan investeringar, dela ut pengar och dessutom så spar man ungefär 1,5% av skogens värde varje år. Så man då hela tiden förbättrar med bättre tillväxt och bättre avverkningsmetoder. Så det här är ju en klockren realtillgång över tiden som jag tror då kommer öka. Så att 2020 är bra, fortsatt bra år för skogen. Jag tror att det kommer bli fortsatt jättebra år för SCA Stora till exempel. Sista punkt jag har, det är, för i den här uppgången vi har sett i år, det är, i princip har ju alla sektorer, nästan bortsett från bank, gått upp. Mm. Det har varit både tillväxt, det har varit cykliskt, det har varit även defensivt. Jag menar, vi har sett ICA, Axfood har fått jättehöga värderingar. Det är Telia då som för du, är det den defensiva du... För ja, den har faktiskt börjat öka lite nu. Ja, för det är en klassisk defensiv. Ja, och klassiskt hatad. Och borde man verkligen inte köpa, egentligen. Men det har ni gjort? Det har vi börjat göra. Ja. För att vi tycker ändå någonstans att det finns en story här som är lite kul. Vad är det för story? Egentligen tre olika grejer. Dels kan man säga det att efter i våras så började man ju ana att det kanske inte är helt hopplöst att ägarförändring kom i någon form. Det andra är att vi tycker att det nya management på plats är bra. Jag gillar när man tar personer till verkställande
positioner som har någonting att benchmarka med från andra branscher och vet vad man kan göra för att få ut kostnader eller upp lönsamhet. Så det tror jag är jättepositivt nu när hon kommer på plats här i början 2020. Sen en annan liten rolig sak i Telia är ju att de har nu bildat det här Telia Tower. Mm. Ett aktiebolag där man lägger in alla sina torn. Som egentligen, och det håller man på att inventera nu, det är ju tusentals torn som Telia äger. Och detta, de här tornen är fantastiska tillgångar. För att om vi ska kunna rulla ut 5G i Sverige på det sättet som vi vill, där alla saker ska kunna kommunicera med varandra, så måste vi förtäta detta och det går inte på annat sätt än att utnyttja de här masterna. Så vad som kommer att hända är att man kan egentligen betrakta de här masterna som en fastighet. Ja. Där de andra operatörerna frågar Telia om på vissa platser kan vi få hänga upp utrustning där. Absolut. Så hyr man ut den platsen till ingen extra kostnad. Så det är en fantastisk intjäning. Och skulle man bolagisera det här, vilket man nu har gjort, och sätta en egen värdering på det här, som man har också noterat på andra länder, så kommer jag se en annan värdering på Telia som helhet. Sen kan man ju då fundera på om staten vill ha kontroll över sånt här bolag, om man nu skulle minska ägandet den andra. Men på något sätt så tror jag det kommer att vara värdedrivande. Och ja, som jag brukar säga, det värsta som kan hända är det väl att man får sitta med en aktie som direktavkast med 6%. Ja. Det kan man leva med. Kanske. Ja, jag ser inte så mycket mer nedsida egentligen på det då. Och det, men det, den är lite hatad. Och det, ja, den har ju blivit det. Tråkstämpeln har blivit det. Till viss del, får man också säga. Men nu händer det grejer. Ja, lite roliga saker. Spännande. Har vi missat någonting? Säkert. Det har vi säkert gjort. Men vi får väl följa upp det här då, sen året har börjat, se vad som händer. Men det låter som du är ganska hyggligt, försiktigt positiv ändå. Jo, men jag vill ju inte säga att det är fördelaktier fortfarande. Ja. Jag menar, det kommer korrektioner. Jo, men det är kul. Men det här dramatiska skiftet från aktier till någonting annat ser jag inte riktigt i närtid. Nej, för det blir en märklig diskussion. För ofta så blir det den diskussionen att antingen ska börsen fortsätta eller så ska det liksom packa ihop. Liksom. Mm. Men det kan ju smårekyler kommer vi alltid leva med. Så är det. Och i den miljön så hittar man alltid bra bolag. Ja. Spännande. P.O. Nilsson, tusen tack. Kul att se dig. Tack. Och ha en fin jul. Ja, det får du säga redan nu. Det är ju bara 3 veckor kvar till julafton idag. Ja, det går fort. Tack för att ni har tittat.